Vi stannar precis här någonstans och så fortsatte vi till fots. Jag hade kort sagt kommit vilse. Ja, och så började det regna, ett sånt där kallt, otäckt duggregn. Vi kom till kröken där borta där den där torra gamla tallen stod. Just då tittade solen fram. Det slutade regna och det kom ett sånt ljus över det här stället och då såg vi det. Plötsligt blev jag så ledsen att det inte var jag. Det vill säga inte jag och din mor som bodde i det här huset under tallarna alldeles vid havet. Så vackert det låg. Det kom för mig att om man bara hänger bo så här så kunde man vara lycklig ända in i döden. Va? Hur är det? Du ska inte vara rädd, pojken min. Finns ingen död. Visst finns skräcken för döden och det är en riktigt otäck skräck. Och ofta får den många människor att göra sånt som de inte borde. Men hur annorlunda skulle det inte bli om vi slutade upp med att vara rädda för döden? Va? Jag börjar visst prata om annat, ja. Alltså, jo, som sagt, va, där stod vi alltså som förhäxade din mor och jag tittade på allt det där vackra. Vi kunde inte slita oss ifrån det. Tystnaden, friden. Och, ja, det var ju tydligt att det här huset, det var gjort. Det var gjort just för oss. Och så visade det sig att det till salu, det var ju ett rent under. Och det var i det här huset du föddes. Tycker du om det? Tycker du om ditt hus, pojken min? Människan har alltid bara försvarat sig mot andra människor, mot naturen som hon är en del av. Ständigt har de våldfört sig på naturen. Resultatet har blivit en civilisation som bygger på styrka, makt, skräck, beroende och alla våra så kallade tekniska framsteg har egentligen bara tjänat till att få fram all slags bekvämlighet. Standard. Eller också våldsinstrument för att bevara makten. Vi är som vildar. Vi använder mikroskopet som knölpåk. Nej, förresten. Vildarna är mycket mer andliga än vi. Varje vetenskapligt framsteg förvandlar vi omedelbart till någonting ont. Och vad standarden beträffar så har en klok människa sagt att synd är det som inte är nödvändigt. Om det är så det är då i hela vår civilisation från början till slut byggd på synd. Vi har fått en förfärlig disharmoni. En obalans vill säga mellan den materiella utvecklingen och den andliga. Det är fel på vår kultur. Eller rättare sagt vår civilisation, grundligt fel pojken min. Du menar kanske att man ska studera problemet och sen så gemensamt söka en utväg. Ja, det skulle man kanske kunna om det inte var så sent. Alldeles för sent. Men gud vad jag tror på allt det här pratet. Words, words, words. Ja. Först nu har jag förstått vad det var Hamlet menade. Han stod helt enkelt inte ut med pratmakare. Så är det med mig nu också. Nej, men varför ska jag prata så? Ja, om det bara fanns någon som ville låta bli att prata och istället äntligen göra någonting. Låt åtminstone försöka.
drastiskt. En så märklig förfining. Vilken klokhet och andlighet och så denna rent barnsliga oskuldsfullhet. Djup och oskuld på samma gång. Otroligt. Det är som en bön. Och så har allt detta gått förlorat. Nu kan vi inte be längre.